uppåt och inte tillbaka. Och låt Herren få föra dig ut. Snart så de skall skälva och skaka. Och allt här på jorden tar slut. Kom Jesus, nu räcker dig handen. Han ser mycket bättre än du. Han löser de jordiska banden och ber dig att komma just nu. Här finns det så mycket som lockar. Så mycket som hjärtat vill ha. Och jordiska lustar som pockar. Säg ja, säger världen, säg ja. Se uppåt och inte tillbaka. Här nere blir ingenting kvar. Men Jesus vill låta dig smaka allt gott som han har i förvar. Se uppåt och inte tillbaka. Du som plågas av synd och av brist. Guds fullhet och frid ska du smaka. När allt annat från jorden du med. Och allt ont som ditt samvete rymmer. Jesus skrivit betalt med sitt blod. Fast Satan jämt sanningen skymmer. I Jesus din framtid är god. Se uppåt och inte tillbaka. Säg synden och världen ditt nej. Med Jesus och trossyskon vaka. Snart hämtar din frälsare dig.